Hej! Välkomna till mitt golv! Här har jag aldrig suttit förut. Det känns trevligt att vara här. Hemma hos mig själv. Som ni redan förstått av rubriken så tänkte jag prata lite om Bob idag. Men först så vill jag bara påpeka att jag fick 400 000 följare för typ 2 veckor sedan. Och jag har inte påpekat detta än. 400 000! Irma fucking gird! Jag vet att det inte är 400 000 unika personer, utan det är antagligen många dubblettkonton. Alla som följer kollar ju inte på varje video. Det är liksom så här. Det hade varit en grej om jag hade fått 500 000 visningar på varje klipp. Då hade det varit ännu sjukare. Men bara det faktum att det står 400 000 bredvid prenumerantlådan är bara så här. My fucking girl. Jag kommer snart att göra en hel video där jag firar att jag har fått 400 000 följare. Den kräver lite planering och jag har inte tid att ta tag i det för att jag sänder radio varje dag i veckan. Men jag vill bara säga tack. Tusen tack. Fan vad kul att ni är här. Det gör mig så jävla glad. Jag tycker så mycket om er. Men till saken. Det är som att jag ska hoppa ut i mitt fönster. Varför pekar jag dit på det? Fan. Idag ska jag göra en pet tag vlogg. Pet tag. Furry animal tag. Jag vet inte vad det här heter. För att jag har skaffat ett husdjur. Och hela den processen gick så hastigt och lustigt och den var så anonym att jag känner att nu är det äntligen dags för er att få lära känna min katt Bob. Hon är lite trött nu för att hon har varit vaken hela natten. Bokstavligt talat hela natten och bitit mina tår. Bobby, du är lite trött. Så jag har lite frågor som jag hittade i en annan pet tag video som jag tänkte besvara. Det är inte svårare än så att vara en youtuber. Första frågan, vad heter ditt djur? Bobs fullständiga namn är Bob Emma Lavender Brown Monica Henry. Och jag, Bob är en hona. Inte för att det spelar någon roll, för att det finns 0% förväntningar på djur att leva upp till en stereotyp könsroll. Så därför spelar det absolut ingen roll vad jag kallar mitt djur. Jag döpte henne till Bob för att jag har tänkt ganska länge att jag skulle vilja ha ett djur som heter Bob. Jag är uppvuxen med en katt som heter Casey. Och när man ser henne, ni vet man börjar prata med babyröst, man vill bara mosa skiten ur den här gulliga lilla djuret. Det som då naturligt kommer ur munnen är Bobby. Så jag har alltid tänkt att Bobby eller Bob är det ultimata namnet på ett djur. Namnet Emma kommer från uppfödaren. Hennes stamtavlenamn är Emerald och uppfödaren kallar den för Emma. Hon heter även Lavender Brown i mellannamn för att jag tycker att hon ser ut som en Lavender Brown. Och för att jag är Harry Potter-relaterat och för att min katt måste heta någonting med Harry Potter i. För att annars är jag ett dåligt fan. Och slutligen heter hon även Monica i mellannamn för att hej Monica. Hej på dig Monica. För vad har man ett husdjur till om inte för att kunna vara ironisk kring det? Exakt. Tack för mig. Bob Emma Lavender Brown Monica Henry. You are so cute! Alltså, dör! Andra frågan, vad är hon för ras? Bob är en perserkatt. En renrasig perserkatt med stamtavla och hela köret. Det som jag tycker är positivt med perserkatter och andra renrasiga katter är att de kostar lite pengar. Det är ett stort beslut att ta. Man vet ofta vad man ger sig in på när man skaffar en renrasig katt. Vilket bidrar till att renrasiga katter väldigt sällan hamnar på gatan eller hamnar i katthem. Till skillnad från många som tyvärr köper bondkatter för typ 1 krona tassen, har de en sommar och sen inte orkar med dem mer och därför bara tänker att de klarar sig själva i skogen. För att det gör de inte och det är jättetragiskt. Dessutom har perserkatter ett väldigt lugnt beteende. Man vet liksom vad man får för katt. Många sjukdomar som katter kan få har perseruppfödare helt avlat bort. Vilket jag tycker är en superfördel. Sen kan visserligen vissa perserkatter ha problem med att deras ögon rinner väldigt mycket eller att de har väldigt, väldigt trånga nosar. Men Bob har haft tur för hennes ögon rinner knappt överhuvudtaget alls. Och enligt veterinärbesiktningen så är hennes näsa helt fine utan problem. Så att jag är nöjd. Jag har en frisk katt än så länge. Tack för det. Please be safe, Bob. Jag har ju vuxit upp med perserkatter. Jag vill ha en perserkatt. Så det var därför det blev en sån. Tredje frågan. Alltså du kan ju inte ligga där och sova när jag ska prata om dig här. Jag vill inte vara jobbig, men alltså kom hit. Hur länge har du haft henne? Sedan nationaldagen. Jag hämtade henne den 6 juni så att den 6 juli kommer hon fylla 4 månader. För att de gick en liten bebis det här är. Hur fick du ditt djur? Jag kollade Sverak som är så här svenska raskatters förbund någonting. De har koll på alla uppfödare som är bra uppfödare, som är registrerade. Jag hittade en uppfödare som visade sig bo 10 minuters promenad härifrån. Så jag mejlade henne och berättade lite om mig själv och bara, jag är intresserad av att köpa en perserkatt. Har du någon kull på G så let me know. Och hon svarar inom 10 minuter och bara, hej jag har en kull just nu som inte jag har lagt ut på min hemsida. Vill du komma och kolla? Och jag bara... Och där hittade jag Bob. And it was love at first sight. Quirky things about your pet's personality. Jag vet inte varför jag skrivit det i engelska. Jag tyckte bara det var svårt att översätta. Kul saker med Bob. Alltså hon biter ju på allt. Hon biter på lampor, hon biter på min dator, hon biter på stolsben, hon biter på mina händer och fötter. Hon biter på, vad biter hon på mer? Min säng.
Hon biter på tavlor och jag försöker lära henne att inte bita på mig. Om jag typ klappar henne och hon börjar bita på mig, då säger jag aj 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 och då kollar hon på mig och ser så jävla skyldig ut. En annan gullig grej är att hon sover bredvid mig i sängen varje natt. Vi kan klistra in en bild här. Så här sov hon här om natten. Hon hade alltså krypit ner under täcket och sen upp med huvudet bredvid mig. Alltså, I fucking died mate! It was so fucking cute. Och hon kan klättra högst upp i min garderob. Alltså jag hörde någonting röra sig i min garderob och nu ser jag det här. Hur fan kom du dit upp? Seriöst? Hon klättrar liksom på sidan av lådorna och hoppar. Alltså, hur? Fucking Spider-Cat. Vad har hon för smeknamn? Bobby använder jag nog mest. Bobby och bebisen är mina två främsta. Lilla bebisen, lilla kattbebisen. Annars brukar jag kalla henne Boob och Snoop Bob. Alltså vad du är jobbig, jag orkar inte. Okej. Japp, kör. Och så sista frågan, vad betyder er relation för dig? Ja, det betyder ju obviously bajskorv på latin. Nej, vadå? Vad är det för jävla fråga? Alltså jag älskar den här katten. Jag älskar verkligen den här katten. Jag kan kolla på henne och börja le. Plötsligt fattar jag den här känslan som föräldrar kanske får det till ett barn. Vad gör hon nu? Är det en röv i bild? Det här är den bästa varelsen i mitt liv. Bob, tänker jag, herregud. Det är sjukt att tänka på att Bob ska bo med mig tills hon dör. Men det var allting jag hade för denna veckan. Hoppas att ni har gillat den här videon. Hoppas att ni gillar Bob lika mycket som jag gör. Så får ni ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hej då! Bob, Bob, Bob.